Denna veckoslutsandakt tänkte jag lite annorlunda. Jag tänkte ta med dig några tankar utifrån den pilgrimsvandring som personalen på Alliansmissionen och dess ungdomsförbund gick i tisdags. Och i tisdags var den 9 juni. Men tänker vän av ordning att man går väl inte på promenad tillsammans i coronatider? Lugn min vän, lugn. Varje försommar så gör vi en utflykt med personalen till något trevligt resmål. Men denna annorlunda vår så gick det ju inte att samla så många i en och samma buss. Så vad göra då? Jo, en pilgrimsvandring där vi går var för sig men ändå digitalt tillsammans. Vi vandrade i olika natursköna miljöer och var 20:e minut så kom det ett litet meddelande på smartphonen och vi fick ett ord att fundera på. Följde av några enkla, kärnfulla tankar, någon vers och något bibelord. Det var suveränt. Vi fick möjlighet var för sig och ändå på ett sätt tillsammans att göra en dag tillsammans och fundera över viktiga ord i livet. Vi fick tillfälle till bön och vi fick tillfälle till andakt och säkert var det fler än jag som gick och sjöng på någon lovsång eller någon psalmstrof. Och jag mindes Thomas Sjödins, min kollega, hans kloka ord när han sa: bara i stillheten kan du bli du för dig och bara i stillheten kan Gud bli Gud för dig. Vi påmindes om hur Gud närmade sig Elia, inte i stormen, inte i elden, men i den stilla susningen. Och i den avslutande bibelversen som vi bar med oss så stod det: närma er Gud så ska han närma sig er. Jag tänkte att jag skulle få återge väldigt kort de här 7 orden vi fick tillsammans med er. Det första ordet var frihet, bortanför almanackans och prestationernas slaveri. För blott i det öppna har du en möjlighet, låser du om dig, kvävs och förtvinar du. Ut i det fria ska du med Herren gå, kraften fullkomnas i din svaghet då. Det andra ordet var enkelhet. Tänk vad mycket vi strävar efter och släpar på som vi inte behöver. Vad behöver vi egentligen? Ja, endast hos Gud har min själ sin ro. Tredje ordet, bekymmerslöshet. Just det, bekymmerslöshet, det är inte ansvarslöshet. Bibeln säger att och vet att vi är en mästare på att bekymra oss. Gör er inga bekymmer, skriver Paulus. Åkalla be och upptäck den frid som han ger. Tystnad. Hör du tystnaden eller bruset omkring dig, det som regerar? Kom ihåg Sjödins ord om stillheten. Och i psalm 522 så sjunger vi: i Guds tystnad får jag vara, ordlös, stilla, utan krav. Klara rymder, öppna dagar, här en strand vid nådens hav. Och vi fortsätter med ordet långsamhet. Ja, varför måste allt gå så fort? Varför måste det mesta vara liksom gjort redan igår? Långsamhetens lov bär en bok hemma i hyllan som titel. En vän till mig som hade ett mycket stressigt jobb pustade emellanåt och sa: idag har jag inte varit i kroppen på hela dagen. Hur hamnade vi i detta ekorrhjul? Låt oss sakta in och hitta oss själva och Gud i långsamheten. Vi fortsatte med ordet delande. Livet blir lättare om vi delar det med varandra. Glädje som sorg, frågor som svar, brist som fullhet, förlust som helhet, oro som förtröstan. Och så kan vi fortsätta. Paulus säger igen: bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Och det sista ordet, andlighet. Vad är andlighet? Ja, Jakob Emterlind, SAUs generalsekreterare, skriver till oss: det finns något bortom bergen. Är människan mer än ett dammkorn i rymden? Inte mer än ett djur i evolutionens strid? Bara en fortplantningsmaskin eller konsument och producent? Är det allt? Jordiskt och himmelskt, andligt och materiellt, synligt och osynligt. Gränserna försvinner ju längre vi kommer in i vår vandring. Allt är vävt i ett enda stycke. Precis som kropp, själ och ande. Kroppen och själen brukar få sin näring. Men hur är det med den andliga näringen? Längtan efter det eviga,
kan växa sig stark utan att vi vet vad det är vi saknar. Så öppna ditt hjärta, min vän, avslutar Jakob, och det får avsluta min andakt. Öppna ditt hjärta för Herren inför din fortsatta vandring ut i världen. Låt oss be tillsammans. Tack Herre för att vi får möjlighet att stanna upp, tänka på ord som de här som jag nämnt. Stanna upp och vara tysta. Lyssna in både oss själva och dig. Herre, hjälp oss i bruset, i stressen, att faktiskt våga ta den stunden då vi blir stilla. Låter det gå lite långsammare för att lyssna in oss själva och dig och upptäcka att du är Gud och att du vill oss väl. Herre, välsigna oss och bevara oss och låt ditt ansikte lysa över oss och var oss nådig. Vänd ditt ansikte till oss och ge oss av din frid. Så ber vi i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.